Hej, Henrik Silver heter jag och här är vårt hus på Furustigen 8 i Saltsjöbaden. Ja, då är vi i Saltsjöbaden här hos Henrik och Maria Silver och tittar på deras hus som man håller på att bygga ut och renoverar. Och det roliga här är att man har ju tänkt till lite extra. Man gör inte bara en enkel utbyggnad för att få mer utrymme, utan man passar på att ändra husets karaktär och utseende. Vi kan ju titta här till exempel, så har man ju valt att göra en rad i ett innerhörn. Vilket ger ju ett helt annat uttryck åt huset nu jämfört med tidigare. Vi ser ju också möjligheterna som murat putsat byggande ger. Just det här med att få fram udda former väldigt enkelt. Som rundningen här. På det här kommer man ju nu är det ju nätat. Sen kommer man slå på ett grundningsbruk, eller en tjockputs. Sen så som ytbehandling så har man valt rivputs. Och rivputsen den är ju väldigt fin kan man säga. Det är den ju. Man lägger alltså på 10 mm tjockt lager med en genomfärgad puts som också innehåller glimmer. Det ger en väldigt slitstark yta, en tålig yta, samtidigt som den blir väldigt vacker med glimret som framträder mer och mer allt efter som åren går.